Nu ska det gå och dra i den. Bra. Ska jag dra i den? Den här inte snurrar, eller vadå? Ja, alltså, så går det trädet. Vad man skulle kunna göra är att sätta ett snöre runt trädet och fästa den i. Skulle man kunna göra. Ja, men nu är det inte spännande mer. Kan den hänga så där? Eller? Ja, den ramlar ändå. Nej, ingen. I'm a lumberjack and I'm okay. I sleep all night and I work all day. I cut down trees, I skip and jump. I like to press my flies. I put down women's clothing. And a squaw. I wish I'd been a girly, just like my dear papa. Det blev ju bara shit kvar av det. Perfekt! Det var fan perfekt. Fick du med det på film? Ja. Det blev bara små grejer kvar av det. Genomruttet liksom. Ja, det här går ju elda. Nu är vi stiger om. Anders skogshuggaren. Får se en seger min här nu då. Nu kommer den! Träfällning med bröderna!